året när man ska bli skrämd. Ja, jag älskar att skrämma folk. Nej, lugn, Mr. Bister. Ikväll ska vi berätta läskiga historier. Va? Läskiga historier? Jag är beredd, prinsessan. Säg bara till så skrämmer jag brallorna av alla. Kom igen, Rick. Det ska vara läskiga historier, inte skämt. Okej, Hök. Kör igång då. Det är uppfattat, prinsessan. Är ni med nu? För historien börjar på det värsta sättet ni kan tänka er. Med för mycket bakgrundshistoria. Så om ni håller varann i händerna, sen blundar ni och är väldigt, väldigt tysta. Hör ni spöken? Vi vill prata med er! Kom fram nu! Vadå? Har ni aldrig varit på en seans förut? Det! Läget dårar! Titans! Bra försök, men på grund av er blev vi spöken. Betrakta er som hemsökta. Varför pratar ni så där? För det är så här spöken pratar. Det är bara irriterande. Vi vet. Sluta då. Nej. Snälla. Okej. Åh, tack. Skoja bara! Vad är det ni vill? Vi vill njuta av vår Halloween genom att förstöra eran som läskiga spöken. Så ni lät oss förinta er så era spöken kunde hemsöka oss på Halloween? I efterhand var det ett misstag. Men hörni, vad kan man göra? Ni tar beslutet Vi fattar. Förresten, är ni inte läskiga? Ja, så. Ska du ner? Vad är det du vill? Visa dig den sanna känslan av skräck, Jinx. Förbered dig på en pinsam isvärld! Nej! Det är en lång väg ner. Jag ser att du har lagt märke till min... Vad är det för stank? Svår att ignorera, inte sant? Ja. Ursäkta mig! Förlåt oss! Vår avsikt var inte att skrämma er! Nej, förlåt. Vi är här för att syra er! Oj, kolla här. Hej polan, var är alla tjejerna? Vem bryr sig? Mina intressen är bara att ha kul och idrott. Det är det jag snackar om, polan. Du är polan. Ja, jag vet, eller hur? Kolla in byxorna. Nu går vi och käkar pizza. Ja, med tröjorna på. Kletigt, kletigt, kletigt! Kletigt, kletigt, kletigt! Smälla in allt klet över ansiktet! Din motståndskraft mot social pinsamhet är imponerande. Men säg mig, vad tycker du om... Ögonkontakt! Nej! Sluta! Vad pinsamt! Den där var ganska läskig, men
Ni ser inte så skrämda ut. Va? Det var ju superläskigt ju. Åh nej hörni, det är Halloween. Historien var inte läskig nog. Jag grejer det hörni. Lyssna. Jag gillar inte det här du. Inte jag heller, vi måste titta bakåt. Mycket bättre. Se på den här Aibos båda på samma gång. Han har stoppat upp alla sina djur och sin mamma. Välkomna. Mamma, vi måste härifrån nu. Ja, angående det, tydligen är motorn karamelliserad. Karamelliserad? Han kan inte fixa det, vi är fast här. Men de goda nyheterna är att han säger att han kan ha oss till middag. Kan ni inte sluta skrika var 50 minut? Vi är faktiskt tysta skrik. Vi måste spara oss tills han ska äta oss! Ni killar är löjliga. Skrämmer upp er själva med fördomar om folk från landet. Stora gärna för en sån liten sak. Det gillar jag. Vi måste härifrån nu! Okej, nu räcker det. Jag får bara 5 dagar ledigt om året. Vi har redan slösat bort julen då ni har dekorerat huset med grädde istället för låtsasnö. God jul! Hur mycket grädde åt du? Sen var det den 6 juni. Var försiktig, Rickard. Sen kom din mamma på besök. Efter att du har släppt av mig på köpcentret åker du till mataffären och köper en melon till mig. Inte för hård, inte för mjuk. Sen plockar du upp mig 2:30. Var inte sen, för jag har en tid 3 på skönhetssalongen. Och att döma av ditt utseende skulle du också behöva en tid här. Sen måste du... Och glöm nu inte Halloween! Glad Halloween! Rickard! Det är vätska i mina lungor! Så jag tänker inte förstöra det här genom att lyssna på era galna antaganden. Vi sa att vi skulle åka och kampa, så nu åker vi och kampar! Och det kommer att bli trevligt. Tack för gästvänligheten här. Kan ni säga till när middagen är färdig? Åh, oroa er inte. Ni kommer märka det. Karamell. Händerna om du är riktigt glad. Klappa händerna. Åh, kom igen nu hörni. Bara för att en ful man bor i ett skrämmande ruckel mitt i ingenstans tillsammans med sin mamma och några uppstoppade djur. Och han håller i en såg. Och han har grävt 5 hål som är precis i våra storlekar. Nu är det middag! Kom igen hörni. Nu äter vi. De gillar inte pizza. Jag förstår inte. Hur kan det här hända? Jag hittade ju på. Jaha, nästa gång du hittar på en spökhistoria på måfå kan du hitta på en vegetarisk galning som bor jämt en väl upplyst polisstation. Kom tillbaka hit! Mamma har gjort friterade jalapenos. Vi kan inte springa igen. Vi har slut på kalorier. Och nästa slut på marshmallows. Titta, där på vägen. Nej, jag menar titta där. En bil. Stanna. Behöver ni skjuts? Kylen är tom! Tydligen inte. Åh nej, brorsan! De ser inte skrämda ut! Vänta, jag vet vad vi gör. Om ni vill uppleva riktig fasa, vågar ni hålla ögonen öppna när ni bevittnar skräck i dess sannaste form? Kör igång! Vi hemsöks ut av takten som besatta förstås. Och dansa så att huvuden och benen skakar loss. Vi rullar med rytmen, i satta i trans. Och zombies biter oss, det är midnattsdans. Nej, här får ingen vila, och här är ingen ställ. Hör vargen yla högt när vi festar ikväll. Kör fasan gripa tag, den är fasansfull. Vi tappar all kontroll nu när månen är full. Följ med i midnattsdans, ge den nu en chans. Vi fixar er heloläskiga sång. Var beredda fegisbebisar, för här kommer skräcktåget. Ja, tuff tuff. Hallå, vad håller du på med? Du sa ju att tåget kommer. Tuff tuff, du vet som tåget. Skräcktåget, du vet, läskigt. Strunt samma. Upp med fötterna, för mästaren ska skrämma strumporna.
Ut eller godis? Och vad har du klätt ut dig till? Jag är Bobby. En Bobby! Vilken fin Bobby du är. Här har du en bit godis till en Bobby. Glad Halloween! Alltså, vissa unga är inte lika kreativa. Va? Ut eller godis? Hej! Bobby! Var inte du precis här? Det var bara Bobby. Jag är Bobby med ryggsäck. Ser du? Läbbigt. Här är en till bit godis då. Spring iväg nu. Till ett annat hus. Hoppas vi slipper se honom någon mer. Får vi plocka ner den här och vända den bak och fram. Jag tar det. Tjena mars, små busungar. Bit eller godis? Alltså, Bobby, jag älskar hur du varierar dina dräkter. Men ska inte du ta och spana in några andra hus här omkring? Spara lite godis till dina kompisar. Jag tror bestämt jag sa bus eller godis. Okej, här har du glad Halloween. Jag tror inte jag gillar den här Bobbyn alltså. Okej, 2 minuters rast, sen genar vi över bäcken. Känns skönt att andas genom näsan igen. Alltså, jag fattar inte hur dinosaurierna lyckades varje Halloween. Craig, jag börjar tröttna på att vara gullig. Jag vet, men vi ligger bra till i tid. Vi behöver hålla oss till planen om vi ska kunna betala tillbaka till Kit. Brända bromsspår. Jag trodde aldrig vi skulle ta oss ut levande från bäcken. 10 växlarna, vad är det som har hänt? Vi skulle gena över bäcken och så sprang vi på nattlösen Mattias. Vi skojar. Vad är nattlösen Mattias? En hämndlysten ande som endast besöker jorden för att förstöra Halloween. Han hade ett stort pumpahuvud, lysande ögon. Och han stal vårt godis. Vad ni än gör, gå inte till bäcken. Vi ses sen. Vad ska vi göra nu? Alltså, vad är ni mest rädda för? Att bli bannlysta från bytesträdet? Eller det som finns där inne? Monster finns inte på riktigt, men det är godis. Jag röstar på godis. Paprax! Då är vi överens. Sätt fart. Oj, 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 min blåsa är full. Se mig vagga bort till toa nu, va? Digga! Nej. Älskling, kan du öppna? Hörde du inte min sång? Jag är på toa! Bit eller godis? Ledsen Bobby, vi har slut på godis. Du tog det, du tog alltihop. Inget godis? Låsa, då väljer du alltså bus. Jag måste ta mig till affären, fort! Det känns för tyst här, Craigie. Det är astronauten. Tjena Illy, jag ber om ursäkt. Jag är lite lättskrämd. Men som tur är kan ingen höra en skrika i rymden. Ingen fara, jag är bara glad att du inte försöker sno vårt godis. Det gör du inte va? Nej, jag försökte bara gena över bäcken till de andra husen. Vi också, vi hörde att det är något i skogen som tar folks godis. Vad då för något? Nacklösen Attias spöke. Va? Han där? Va? Jessica! Vi måste härifrån! Alltså, det är helt sjukt. Jag måste åka och handla godis på grund av en unge. En riktigt läskig unge. Va? Men det är ju urlöjligt. Ungen har gjort så att jag är rädd i min egen bil. Jag är ju vuxen. Jag bölar inte över någon bus. Bus eller godis? Rick, den historien måste ha skrämt dig. Ledsen prinsessan. Det verkar som om läskiga Halloween-historier inte skrämmer mig. Men tack för att ni försöker. Låt mig få pröva en till bara. Ja,
Sam, man kan inte önska sig fler önskningar. Det är nog emot reglerna. Då ska isbjörn önska sig fler stjärnfall. Jag önskar mig hemma. Min allergi börjar ta fart. Men du, varför inte önska att allergin går bort? Titta, en hjort! Är det någon som önskar sig hjort där? Det var en av isbjörns otaliga önskningar. Den beter väl sig lite... den kanske vilar. Mår den okej? Okay? Krya på dig. Ja, titta, den mår bra. Gris, jag tror inte den mår så bra. Det ser ut som... Hög! Vi måste bilda hög! Vad är det som händer? De är så äckliga! Fort, klättra upp i trädet! Fort! Tack, pampar! Här ska ni få på nöten! Ha! Nej, jag är allergisk! Ta bort dem där! Oj, förlåt, pampan! Vad gör vi nu? Där borta! Polisstationen! Vi måste ta oss i tapes! Bra idé! Jag ringer på en gång! Kom igen! Hallå! Kan ni höra mig? Hallå! Vad är det för fel på telefonen? Tapes! Snälla, var hemma, tapes! Snälla, var hemma! Isbjörn. Känner sig konstigt. James, är du där? Kom igen, James! Isbjörn. Zombiebjörn. Vad hände med dig? Zombiebjörn vill ha hjärna. Nej, snälla, nej, inte så här! Det där gav mig gåshud! Rick, var du också rädd? Nej. Min tur! Jag har den läskigaste historien någonsin! Den här akademin var tidigare ett slott i Skottland som tillhörde rektors elaka förfader, Bevan McDougall. Den förflyttades till Metropolis sten för sten och återuppbyggdes. Elakhet är tydligen ett släktdrag. Så är det därför vi är här, ha? Ska vi smaka till honom eller något? Nej. Alla flickor i den här skolan har förlorat någon kär tingest. Jag anar att det spökar. En mörk kraft har kommit till McDougall-akademin. Varje natt när korridorerna ligger tomma börjar vår nattvakt. När klockan slår 12 vaknar spöket. Hon smyger i korridoren och söker igenom våra rum. Ingen vet vad hon letar efter. Bara att hennes hämndlystna skrik har skakat akademin i grunden. Skriket som har givit henne namnet... Silver Banshee. Jag har jagat spöket i hopp om att fånga in henne i sömnbringaren. Men jag har inte lyckats. Därför valde jag att kontakta Diana. Glöm Diana! Har hon en bat-värmescanner? Bat-EMF-detektor? Bat-vita lakan-grabbare? Just exakt! Så låt oss gå på spökjakt! Vänta! Är det därför vi är här? Och ni två tror alltså på spöken? Jag bokstavligen förvandlar dig till ett. Knappast något bevis. Det är det visst! Som du vill. Okej, om man kan få sig ett asgarv när ni gör bort er, för det kommer ni... Så är jag med. Yes! Nu drar vi på spökjakt, tjejer. Mycket aktivitet här. Wow, ni är verkligen taggade. Kara, du måste ta det här på allvar. Okej. Jag lovar att skärpa mig, vet ni? Jag ska dokumentera alla spökaktiviteter och er knäppskallar. Där ser ni. Alltså ni två. Det här är tråkigt. Jag är fortfarande hungrig. Kommer strax. Om inte spöket tar mig. Du såg det där, va? Mm-hmm.
Här, vi delar på oss. Den som hittar spöket först kontaktar gruppen, okej? Okay? Östra flygens samlingsrum klar. Yamashiro, rapportera. Ingenting än. Danvers, någon paranormal aktivitet? Absolut, tjejen. Det finns typ, wow, massor av paranormalitet. Åh, nej! Det är... Hon är här, tjejer! Spöket svävar mitt framför mig. Jag kan inte fatta vad jag ser. OMG, är det sant? Vi är på väg. Lugn bara. Det här kommer bli så klickat på metroprogram. Det här blir en klassiker. Okej, här är de internet. De här två trodde att det var ett... Vanligtvis brukar Rick skicka mig till sängs där någonstans för att filmen är för läskig. Åh, slut! Jag vet inte om det där kan räknas som en historia. Och särskilt inte läskig. Du vet, Rick, rädsla är en naturlig reaktion till skräckfylld stimuli. Du kanske inte blivit utsatt för en riktigt läskig historia. Wow. Vad är det? Murvärlden? Jag tror att jag kan kika över kanten och få bättre utsikt. Fast du kan inte flyga här, så hur tänker du... Aha. Du måste lära mig göra sådär. Redo, Kristina? Redo! Vilket kast! En gigantisk labyrint! Och du verkar vara något mitt i den. Ja, men då kastar jag väl till mitten då. Gör det! Vänta! Hur blir det med hennes kropp då, Vic? Ja, just det. Och hur har du tänkt att vi ska komma efter? Vänta, sluta snacka. Hör ni det där? Det låter som uråldrig Noatl. Undrar om det kan ge några ledtrådar. Ja, det ser typ ut som gammal gubbskit. Vi sticker härifrån. Vad är det efter mig? Jag tar oss till mitten av labyrinten. Jag saknar Miguelito. Och jag saknar churros. Jag saknar tystnad. Antingen det här eller de läskiga flaggorna. Jag börjar få huvudvärk. Ja, såklart! Den här stekiska falken! Kom igen, Vic! Dags att be om ursäkt! Jaha? Jag ber typ om ursäkt eller något. Kan du hjälpa oss? Jag menar det verkligen. Det min bror försöker säga är... Om du hjälper oss så kanske du får en andra chans. Du vet, på nivå 9. Du kan bli en stjärna igen, som du förtjänar. Nuatu, säger du? Japp, jag vet att du lärde dig det för din roll i den aztekiska falken. Påminn mig inte om det fiaskot. Den talfilmen var slutet för min karriär. Naturligtvis. Vinden. Följ vinden, mina älsklingar. Behörig personal. Jag är en växt. Växter kan inte läsa. Titta, där är han. Är han inte underbar? Jenna, du måste titta på mig. Bara mig. Va? Du... De sitter ju bara och snackar. Sebastian. Jenna, ditt ljus. Det lyser på mitt. Bryt! Mycket bra allihop. Nästa scen. Jag tror jag går till min husvagn. Oj, det där var knäppt, va? Om jag inte visste bättre så... Är han på väg hit? Göm mig! Tja, vad händer? Kan du ge min kusin en autograf så vi kommer härifrån? Åh, är det ni igen? Wow! Ben, vad gör du här bakom? Bara personal. Morfar,
Vad håller du på med? Jag lär mig. Du är tjejen från förut, va? Mitt största fan. Ja, ledsen för det. Ingen fara. Jag gillar uppmärksamhet. Ja, jag är verkligen ett stort... Mike, det där stunttricket, det är för farligt. Mina fans förväntar sig stunttrick. Om du inte vill ha det så hittar jag en regissör som delar mina åsikter. Vi gör stunttricket. Är det okej? Ja, lite starstruck bara kanske. Då var du tystnad! Tagning! Stuntbilen åker av vägen! Dags för en närbild! Åh oh, nej, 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 nej! Du räddade mitt liv. Det var väl inget särskilt. Åh, bryt! Det luktar Oscar! Nej. Stopp! Okej, kör hårt. Vad är ni på med? Jag är ju stjärnan här! Ben, vill alltid uppmärksamhet. Michael, är du okej? Ursäkta min kusin. Han störde, det förstår jag, men... Din kusin? Känner du den där? Tafsa inte! Vad har du gjort med honom? Wow! Michael, är du okej? Jag måste ha något att äta bara. Kom med och käka lunch. Jag vill höra mer om din kusin, Ben, eller hur? Okej. Vad har du för favoriträtt? Hamburgare, pizza. Vilken favoritfärg har du? Pizza. Vilken är din största hjälte? Jag måste säga mig själv. Och då sa jag... Vet du vem jag är? Morningstar. Jag har en fråga. Tror du att Jenna visste att Sebastian var olevande första gången de sågs eftersom hon var varg och hade bra luktsinne? Gillar du det här? Tycker du inte att det är ganska knäppt? Jag menar, en kille och en varg som pussas. Jag måste gå. Vänta, jag vill veta mer om din kusin. Hur är han? Har någon svagheter? Ät lite lunch i alla fall. Du har inte rört maten. Ja. Jag äter inte mat. Va? Så, berätta igen. Vilken är din favorit Sebastian scen i senaste filmen? Va? Vad gör du nu då? Kom igen, tänk efter. Vad gillar du mest hos mig? Nej! Du är inte den riktiga Sebastian Belmontes! Din lilla... Du är en bluff! Sebastian skulle aldrig göra så! Hur bekämpar du mig? Hörru, lysmask! Du! Vad tror du håller på med? Slickar in med beröm från din kusin bara. Hur tänker du trumfa det? Det får vi väl ta reda på. Stor i orden, lillen. Men du vet inte vem du har att göra med. Vad jag förstår, en slags energivampyr som lever på dyrkan från sina fans. Och en tönt. Wow, fullträff. Tja, man har varit i branschen så länge som jag. Roligt, men det är nog dags att gå i pension. Ja! Jag hoppas ni är redo för historiens avslutning är medicinskt bevisad och ger gåshud, rysande rysningar och svidande skrämselutslag. Om jag såg träskmonstret skulle jag allt visa dem. Var ligger toaletten någonstans? Ner för hallen. Den du borde nog också gå så att du inte väcker oss i natt bara för att du är för rädd för att gå ensam. Fin, och jag behöver inte gå på toa. Jo, det gör du. Du måste verkligen göra det. Sätt fart, jag vill sova igen. Hoppsan. Kom in hit! Jag avstår nog, du fixar det säkert själv. Det är bara ett träd. Det finns inga monster. I alla fall inte utomhus. Vakna! Det är träskmonstret! Rädda mig! Vi
viktig för att dö! Jag sa ju att det inte... Vadå? Vad är det? Har jag något med tänderna? Okej, jag har lagt på mig lite. Nej, knäpp. Bakom dig. Ja, det ser ni ju. Träskmonstret dessutom. Jag sa ju det. Träskmonstret. Panikrum. Woody fick det på samma ställe som han köpte glassen. Okej. Men hur gick det till? Jag tror det kom gratis med kraftgeneratorn. Varför behöver han en generator? Shh! Monstret kommer att höra oss! Ingen fara. Så länge som det finns ström kan ingen komma förbi den här dörren. Träskmonstret kortslöt strömmen! Och utan ström är den här dörren värdelös! När jag tänker efter, är det en allvarlig designbrist? Generatorn! Om vi slår på den så strömmen fungerar så kommer panikdörren att stängas igen! Mot generatorn! Damerna först! Det hade varit lättare att smyga om vi inte vandrade omkring med en levande fackla! Jaså, men har någon av er slagit tårna i mörkret? Nej, så varsågod! Det där var inte så läskigt. Typ, vi vill bara ha lite Halloween-godis. Jag är en varulvsman! Jag ger upp! Vi har misslyckats! Inget skrämmer barnen! Vi kan lika gärna ställa in Halloween för alltid! Vänta! Prinsessan, låt mig försöka. Jag vet att jag har en historia som kommer att skrämma alla. Okej, Rickard, låt höra. Det var en gång på Halloween och alla barnen lekte bus eller godis, men istället fick de havrekakor med russin. Du gjorde det, Rick! Du berättade den läskigaste Halloween-historien! Ja! Det var riktigt traumatiserande. Jag är